Hur är det att börja första dagen efter sommarlovet med en sån här grej? Det är ju svårt. Det är ju, i vanliga fall så är det ju en väldigt glädje att ses. Så jag tror att många längtar efter att få börja skolan av olika skäl. Och vi längtar efter att barnen och eleverna ska komma till skolan nu när vi har förberett oss en vecka. Men det är ju naturligtvis med en sordin den här gången och att vi behöver ägna mycket tid åt att prata om det som kan hända och det som är så lätt händer. Vi lever ju en slags säkerhet att vi lever och så är vi så trygga i det och så är det så skört och så är man död. Så det är ju mycket, väcker mycket känslor hos barnen. Ja, vilket stöd finns här på skolan när eleverna kommer tillbaka? Vi har ju en genomgång med personalen för att det är i första hand där som eleverna vänder sig till. Det är ju sina lärare och sin fritidspersonal och våra socialpedagoger som finns till för att fånga upp. Och sen har vi vår kurator som också är insatt i att hänvisa vidare till våra instanser utanför oss med kontakt med vårdnadshavare. Så det gör vi. Men det är också så att vi har särskild uppbackning i den klass han skulle börjat i och i den årskursen där hans kompisar och så finns. Så där kommer vi vara många vuxna i början. Sen kommer vi också att ordna en minnesstund när eleverna är på plats och vi har fått komma på plats riktigt. Då kommer vi att ha en minnesstund där vi bjuder in alla, att det är en frivillighet att gå dit. Och då är det både personal och barn, elever som möts i en sån stund.